Och välkomna till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Här är det Minecraft igen med... Jag har fixat en liten grej här. Det går inte riktigt att förklara, men man kan säga att jag har fixat... krokodiler. Där ser ni crocodiles. Kolla in dem! Och jag är så himla exalterad för det. Kolla vad många det är! Och det finns vita också! Okej, nu är det på överlevnad. Wow! Oh my god! Okej, de är snabba. Okej, de är snabba. De var svåra att slå! Oh my god! Kom hit! Ha! Okej, då ska vi se här om ni är så himla starka som ni... Oh my god, de är svåra. Okej, ska vi köra utan armor? Okej, let's see this. Finns det några fler krokodiler? Oh my god! Okej, de tar mycket liv. Så de tar typ 4 liv. Typ 5. Oh my god! Hur mycket liv har de? Varför springer iväg? Är du rädd? Kom då! Oh my god! Ah! Oh my god! Ta den här! Det är svårt att slå dem. Det är det som gör svårt. Oh my god! Jesus! Okej. Får se om jag kan klara av hur många som helst då. Okej. Det blev lite... Jag råkar radera mina grejer här. Så nu tycker jag att vi kör igång. Okej, jag sätter på min rustning ska jag på. Men så att annars så kommer jag dö. Okej, nu kör vi. Oh my god! Vad stor den där var! Ah! Behöver inte den? Okej. Kom hit då. De gitar sig inte tillbaka! Attack! Kom hit! Kom hit! Vänta, hur fick du en tårta? Aj! Oh my god! Okej, de här är väldigt irriterande. Hur fick du... Åt upp... Vänta, va? Hur fick du alla de där grejerna? Det är väl i magen de... Om jag sätter på mig den här och plastar ut den. Okej. Oh my god, de gör väldigt mycket skada. Actually. Okej. De här var ju svåra. Jeez. Oh my god! De här var faktiskt svåra. Okej. Ja, då har vi testat det modet. Jag vill vara eld... jag kan inte ens prata. Tack så mycket för att ni har tittat. I alla fall på den här videon med det här speciella, väldigt coola modet. Och om ni vill se mera... Men som sagt att trycka på den där like-knappen, prenumerera och ja, det är helt gratis och jag blir jätteunderbart glad. Det är bara att ni trycker på den där prenumerera-knappen så gör ni mig jättemycket. Det känns. Det är bara en knapp jag ska trycka på. Och så hörs vi i nästa avsnitt med ett sånt här mod, hoppas jag. Jag hoppas att ni tyckte om det. För jag tyckte att det var väldigt coolt. Alltså kolla på de här. Väldigt coola. Så jag tycker att ja, vi hörs i nästa avsnitt. Ha det riktigt bra. Oh my god.